Camping singen. Landing Symphony. Ja, jag är hitkommenderad idag ifrån Strömstad för att lära er lite grann hur man uppför sig i en revylokal. Det kanske inte alla som känner till det. Och då skulle jag först vilja fråga, är ni här för att roa er? Ja! Glöm det. Nu är det nämligen ni som ska roa artisterna på scenen. Ni ska se glada och trevliga ut. Och så sträck på er lite grann längst bak där. Sitt inte som en jävla hösäckar nu. Har vi några förstagångsbesökare här? Kan ni som är här på Lisebergsteatern för första gången ta och räcka upp en hand? Åh herrejesses, så mycket folk. Jaha, då får vi ta det här lite grann från början då. Då ska vi för det första lära oss att le. Och jag kommer nu att visa och får göra alla efter mig. Ja, det ser bra ut där. Sen ska vi lära oss att applådera och jag visar och så gör alla efter mig. Sen kommer vi till det svåraste av allt. Vi ska lära oss att skratta. Och jag kommer nu att berätta en vansinnigt lustig historia. Och så skrattar alla åt den. Efter historien igen. Tack. Det var en man ifrån Motala som kom till Kanarieöarna. Och där frågar man honom, var kommer du ifrån? Strömstad. Hepp. Ja, vi kan nog stryka alla lustigheter ikväll. Publiken är lite korkad här ute. De fattar inte att Motala är en strömstad. Ja, se där, ja. Ja, då hoppas jag alla har förstått det här. Förseelser under föreställningen bestraffas med upp till 4 månader i Norge. Jag... kommer att gå på pass här under hela föreställningen och så fort jag ser någon som inte applåderar så blir det batongen. Jag bara vill varna för det. Polis Larsson ser och hör allt. Och nu börjar vi. Min bästa tandy som här.
det. Vi kom till Sommarland och började dagen med att skjuta gummikulor på fröken. Det var roligt. Sen höll vi fröken under vattnet ända tills det slutade bubbla. Det var roligt. Sedan hällde jag klister på studsmattan. Det var roligt. Sen spelade Bert Karlsson gramofon för oss. Först fick vi höra akrobatrappen Harajs och sedan satte han på Carola. Det var inte roligt. Sedan visade vi brösten för en snäll farbror. För det fingar vi 3 kronor var. För de pengarna åkte vi terrängcykel. Sen åkte vi ambulansen till lasarettet i Skövde. Där har de en sal som de kallar för Sommarland. Ovanför dörren hänger en skylt med inskrift. Där står det: I som här inträden så inte tro att dessa får rabatt nästa år inte. Det står en massa lik, och nu är trenden den att de ska gå igen. Det skramlar ibland knotorna när graven står på glänt, öppnad av någon tv-obducent. För i rutan varje kväll, det nästan har blivit norm, att man ska visa upp en uniform. Det ska vara en aktion, en semafor från igår. Det är snitsigt och stentufft och fräckt. Det är snyggt och så är det jättekäckt. Och glömda är snart alla spår efter sol. Efter så. Och kvar från vår senaste storm, det hänger en morsuniform. Herman går in var nästan som en far, lite nassen och en sen. Han var ju Sverigevän och kysste och slog ihjäl av samma enkla. Finns herre ska där också finnas träl. Och i Nürnberg sa han käckt: här krävs ingen giljotin. Jag far åt helvete för egen maskin. Det ska vara en nasse, jo, han är fin. Vårt lilla svin. Och Quisling på stup får ett pris. Han var Norges allra största gris. Och Sara Leander hon var Wonderwall, Wonderwall. Hon tog alla hjältar med storm, och särskilt dem i uniform. Hör i dimmorna på stranden, går skam på torra land. Nu ska allting vara passerat, glömt och preskriberat. Och fläckarna av blod försvinner fort och lätt
i massmedias kemiska tvätt. Och nästa steg blir nog att Bosse Larsson i extas dansar hammo i Hitlermustasch. Det ska vara en nasse, jo, en liten sprätt, en marionett. Istället för Dallas i repris, vi sänder en raggig gammal gris. För sanningen den är så ful, inte kul, inte kul. Vårt samvete sövs med kloroform av Dumburgens nya uniform. Egentligen finns det bara två ställen där det alltid råder fred. I barnens fantasi och i clownens hjärta. En gång när jag var liten så tog min pappa med mig på cirkus. Åh, vilken värld! Ja, jag var lycklig som bara ett barn kan vara, och jag skrattade åt clownens gråt. Då berättade pappa att det är vi människor som är clownen. Ja, inom oss. Och cirkusprinsessan, det är längtan som vill flyga. Ja, jag förstod inte då vad han menade. Jag älskar clownen. Han föder skrattet. Där stod han stilla och sjöng sin sång. Så skratta, pajazzo, och slå dina volter och sjung din falska sång. Clownen är hjärtat och pulsen är livet som håller allt igång. Cirkusprinsessan är längtan som flyr över tid som går. Där clowner står, så skratta pajazzo och håll våran cirkus igång. Så blev jag man och mötte kärleken. Hennes djupa ögon och mörka hår omslöt mig, och hon lovade evig kärlek. Ända till som försvann med en annan som kunde svinga sig ännu högre i trapetsen. Men genom tårarna jag såg ett ansikte. Där stod han stilla och sjöng sin sång. Så skratta, pajazzo, slå dina volter och sjung din falska sång. Clownen är hjärtat och pulsen är livet som håller allt igång. Cirkusprinsessan är längtan som flyr över tid som går. Där clowner står, så skratta pajazzo och håll våran cirkus igång. Nu är jag vuxen och tror att jag vet vad som väntar på den andra sidan manegen. Och det lilla barn jag tar med på cirkus vill jag skydda från livets onda. Och jag talar om skratt och om längtan och clowner och ballerinor. Men hon förstår inte vad jag menar. Jag ler och blundar och ser ett ansikte. Så har jag åter hans gamla sång. Så skratta, pajazzo, och slå dina volter och sjung din falska sång. Clownen i hjärtat och pulsen i livet som håller allt igång. Cirkusprinsessan är längtan som flyr över tid som går. Där clowner står, så skratta pajazzo och håll våran cirkus igång. La, da, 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 da.
TV-teatern kommer det närmaste året att ge tittarna följande glada upplevelse. Närmast kommer föreställningen Nu är fan lös. I regi Ingmar Bergman, i huvudrollen John McEnroe. Veckan därpå, världens undergång. Direktsändning. Därefter kommer i magasinet Från västfonden intet nytt. Veckan därpå, i skuggan av en halvpanna, en studie av och med TV-teaterns alkoholister, i huvudrollen Margareta Krök. Veckan därpå, min man är lesbisk. Ett nytt avsnitt ur Karin Mannheimers serie om kvinnokampens konstigheter. Säsongens komedi kommer att tillägnas hyresgäströrelsen och heter I väntan på bidé. Därefter kommer Henry Bogart i den erotiskt mättande och upphetsande föreställningen En gång till Inga Gill. Jag hälsar alla kamrater i fredsrörelsernas superkonferens välkomna. Ett ögonblick, kamrat. Varför ska just det hälsa välkomna? Därför att vi är den äldsta fredsrörelsen. Hörru, det jag vill inte bråka, va? Men vi är faktiskt den största. Alltså ska jag be för hälsa alla hjärtligt välkomna. Ursäkta. Det var väl ändå vi som först styrde Skandinavien, va? Hörru du, jag är ingen glädjedödare. Jag är inte det, va? Men kartan är väl inte riktigt ert speciella område. Vad hände när ni skulle tåga till Skandinavien? Ni hamnade i Mölndal! Nej, ni måste jag få säga en sak. Ja, det är väl ändå vi i Ultrafredens internationella fredsorganisation som ska hälsa välkomna. Vi var först med att demonstrera mot inbördeskriget i Kaledonien. Vi hälsar alltså alla hjärtligt välkomna. Vadå Kaledonien? Är det något krig vi har missat? Hörru du, det är illojalt att inte meddela när ett krig börjar, va? Vi är också mot inbördeskriget i Kaledonien! Ja, helvete med Kaledonien nu! Det är väl i alla fall vi i Superfredens poporganisation som ska hälsa välkomna. Vi var först med popgala på Ullevi, vi hade grus i byxan och Ulf Lundell. Vi sålde 30 000 biljetter av 100 kronor styck, men så hade vi också arga satamara. Bröderna Grev och den estniska supergruppen Konjak i Västfickan. Det kallar vi för amatörgala. Ni skulle inte ens få riva våra biljetter. Hörde, de här tre biljetterna kan du få riva. Vadå, tre biljetter? Sätt på er nu. Det är ju sketna klantasslen allihop, Pet. Det är vi som är proffs, alltså. Vi kan det, va? Ja, men vi knökar ju hela Ullevi följt med Svenssons. Så hade vi också luftvärnsartilleri och kommandosoldater och fallskärmshoppar och cheferhundar och den internationella supergruppen Hermann Göring. Dessutom medverk... Fred.
supernollor. Det är vad ni är. Vi hade 30 000 pensionärer i Malmö som var emot krig. Men så hade vi också Harry Brandelius. Och den norska live-showen Pong i madrassen. Älskade lilla kamrat. Håll käften! Din jävla fredsprya! Kom här nu, kom här nu! Låt hjärtat vara med för freden! Hörru du, ta inte i så det börjar kläcka. Av nu! Frontimmer! Vem? Jag frågar bara, vem var det som organiserade järnhandlare på Gotland för fred? Just det, vi hade en talare ända från Zimbabwe. Du, ta och skit i Zimbabwe, va? För vi i fredens samorganisation, vi hade faktiskt Maj-Britt Theorin på ett möte och hon förbjöd krig. Theorin, hon kan ta sig in. Theorin. Vi kvinnor och unionen, vi vill också nedrösta, va? Det finns inga soldater. Men håll käft nu innan jag stryper dig. Jädrans kameleont. Vad vet du om krig förresten? Det närmaste krig du har varit i Laosmötet i Miljöpartiet. Det är rätt, för krig är den manligaste av alla idrotter. Ja, vad vet du om leriga kängor och doften av krutrök? Vad vet du om kamratskapet på logementet? Vad vet du om glädjen av att se den bittre fienden bita i gräset? Nej, men kolla vad läckert! Ett vandrande bokmärke! Vad är det där för en figur? Jag vill komma här och gå när vi har fredstöv. Tänk om det är en krigshetsare! Ja, en ängel! Heja Blåvitt! Heja Blåvitt! Det finns olika änglar. Gör det? Ja, en fredsängel. Och jag har ett meddelande från chefen. Han har bestämt att från och med imorgon så blir det inga fler krig. Va? Är du inte klok människa? Ängel menar jag. Vad ska då vi ta oss för? Alltså nu blir jag förtvivlad, va? Först dog FNL-rörelsen, sen dog kärnkraftsdebatten, sen dog hela vänstern och nu ska det bli fred också. Hör du bokmärk, jag är ängeln. Hör du, sa chefen något om vad vi ska göra nu? Ja, det gjorde han. Det var så han då. Slänger i väggen. Mina damer och herrar, gästartist ombord ikväll, direkt ifrån Folkparken. Här är han, Hasse Snördal. Jag älskar dig för att du har hjälpt mig genom många långa trista år. Jag älskar dig för att du har följt mig genom vintern till en solig vår. Att det jag fann var något av ett under.
Och jag kan knappast fatta det nu. Jag älskar dig. Är det du som är smördarlig? Det var väldigt vad du är smal i verkligheten. Är det du som är smördal eller är du bror hans? Bryt, grabbar, bryt, bryt! Ja, jag är ganska blygsam av mig som ni ser, men det är jag som är smördal. Ja, men då måste jag få höra smör. Vad heter den, sa du? Smör. Eller som vi säger i syfriga, vi dör när vi hör smör. Ja, så du menar den gamla låten? Gillar du den? Jag dyrkar den, och förlåt. Jag har den hemma både med Kurt Hagers och vikingarna, men ingen får fram texten som du smulat talen, smulat talen. Okej, boys. A one, a two, a one, two, three, four, come on. Ordet sitter som en tobb i hjärtat. Det bästa med de här båtarna är att jag får höra smör och andra godingar. Tänk i förra veckan, då stod jag en sparring i baren och sjöng baka en kaka med smör. Nej, men med pärleporten. Den höll ju på att få groggen i halsen, vet jag. Är det smördal, ta och skriv här du. Skriv här du. En sån osäglig lycka. Lite längre upp har jag hela Ingemar Nordströms orkester. Ett sånt lammkött. Hörde, hur känns det nu att vara dyrkad utav en hel nation? Bryt, grabba, bryt! Va? Hur känns det att vara dyrkad utav en hel nation? Man måste ständigt vara på sin vakt mot sin personliga utstrålning. Vänja sig vid sin spegelbild. Smer. Därför går jag ibland in i min kammare. Och jag säger till mig själv... Smer! Även du är en människa, okej, okay, boys? One! One, two, three, four, come on. Nej, smördar, du är ingen vanlig människa, du är inte. Du är en ädel gestalt. Eller som det heter på den senaste platta, det är jag som är hingsten i lyckans stall. Oj då, vad härligt, jag tror han stöter på mig. Ärligt talat, jag blir ibland rädd för mig själv, för den makt jag utövar och den kraft som jag besitter. Åh, smördar, säg klick. Jag klarar inte det här. Förbannade kärring, du har förstört alltihop för mig. Nej, men smördar då. Ta det inte så. Ta det lätt och lagom. God afton. Hjärtligt välkomna till vårt lilla nattcafé mellan himmel och jord. Kvällens ämne är hur ska det gå egentligen? Och här har vi bjudit in till vänster om mig, herr Fan. En liten applåd kanske. Tack, tack, tack. Och till höger om mig, adjunkt Lisa Persson. En stor applåd. När man nu frågar sig hur ska det gå egentligen, så skulle man ju kunna säga ja, det vet du fan. Ja, här skulle jag men säga det vore så. Kanske att göra det lite för enkelt för sig. Man skulle ju lika gärna kunna säga det vet Gud alena. Men här rör det väl sig om motsättningar som jag hoppas inte bara ska leda till en intressant debatt utan också ett rejält slagsmål som gör sig bra i tv. Ett jävla liv, sånt gillar jag. Fred på jorden! Innan vi dock börjar själva debatten så skulle jag vilja göra några geografiska bestämningar. Var ligger till exempel helvetet numera? Vi flyttar ju idligen, men för tillfället så håller vi till hem hos Khomeini. Jag förstår, ja. Men... vi har alltid ett rum stående på Dagens Nyheters kulturredaktion. Jag förstår precis, ja. Och från himlen inte ett nytt? Jo, jo, då. Massor, massor, massor.
Sankt Per har infört dopingkontroll. Man måste kissa i timglaset. Så du menar alltså att det har blivit svårare att komma in i himlen? Ja. Nej. Idag, ja, det vill säga... ja, vi går tillbaka till kvällens ämne. Hur ska det gå egentligen? Och då är det väl ändå så att det är ni, herr Fan, som har sagt att nu går det åt helvete. Ja. Nej, det är vi! Det är vi! Ja, det var ju lite förvirrande det här. Enligt mina anteckningar här så är det herr Fan som ska säga att det går åt helvete. Det gör det så bra utan min hjälp. Ja, men det är väl ändå så att himlen, ja, i det här fallet då Svenska kyrkan har... Himlen och Svenska kyrkan, det var väl ändå en konstig sammanblandning, va? Ja, men enligt mina anteckningar här och som framgått av uttalanden i Nya testamentet. Och Nya testamentet, Nya testamentet håller vi på att skriva om. Jaha. Men där har alltså vår herre och, vad heter han, grabben där, gjort kraftiga utfall mot herr Fan och upprepade gånger sagt att nu är det för kylt. Ja, vi hade ju inte räknat med beröm ifrån det hållet. Ja, men om jag vore herr Fan så skulle jag ju bli hemskt arg. Man skulle kunna få den här debatten och framstå... Ja, tyvärr måste vi gå tillbaka till kvällens ämne. Hur ska det gå egentligen? Låt bli din druga. Det är rekvisita det här. Hur skulle det se ut om varenda idiot som kom hit tog en vindruva? Vem skulle betala det, tror ni? Man kanske kunde spara in på helgmålsringningen. Ja, det är möjligt att man... Det är inte kvällsöppet det här. Men alltså, hur ska det gå egentligen? Enligt mina anteckningar här så har Svenska kyrkan lovat att sörja för medborgarnas salighet. Ja, vi sköter bokföringen och det religiösa sköter Pingstkyrkan. Jaha, men då föreligger väl här då en konflikt, alltså en klyfta då emellan ljus å ena sidan och... Ge fan i vindruvorna, alltså! De är räknade. Sannoliken säger jag dig, du ska lika stjäla. Det skulle TV ta och tänka på. 2/3 av era idéer, de är knyckta från Amerika. Det var en rolig jävel, va? Ja, jag är känd för det. Hemma har jag en egen TV-show. De kallar mig för helvetets Hagge Geiger. Blanda inte in den mannen. Han har förstört en hel TV-serie för mig. Vi går tillbaka till kvällens ämne. Hur ska det gå egentligen? Och enligt mina anteckningar här så har arkebiskopen uttalat sig för en utveckling i ekumenisk anda. Ja, tacka för det. Tacka för det. Han är ju en religiös transvestit. Det var, ju det var en rolig präst och snygga benar också. Ja, nu lägger vi benen åt sidan här och går tillbaks till kvällens ämne. Hur ska det gå egentligen? Och här har vi alltså bjudit in mörksens första herr Fan och ljusets drottning, fru Fan. Fröken Persson, förlåt mig. Ja. Issa Persson, att jag... Skit i det du. Va? Vi är ganska överens om det, ja. Överens? Men så kan det väl inte gå till. Jag menar, här bjuder vi in himmel och helvete och räknar med ett rejält slagsmål och så sitter ni här som ett par nyförlovade idioter och bär er åt som jag... Ja, men det ska ju fan vara programledare om folk inte vill bli osams. Igår hade vi Palm och Feldin som satt och pussade varann mitt på bytesbalansen och idag sitter ni här. Ja, imorgon ska jag bli ovän med mig själv. God afton. Inom socialdemokratiska kvinnoförbundet har tröttnat nu. Moderaterna nyper oss i häcken. I riksdagen kan man inte ens resa sig upp utan att Boman är framme och tafsar. Därför så har vi inrättat erotiska fredszoner. Här är min zon. När jag står här, det är ett könlöst neutrum som lämnar omgivningen helt oberörd. Men står jag här,
blir jag genast det upphetsande sexobjektet som väcker de dreglande männens djuriska instinkter. Märker du skillnaden? Men tror nu inte att vi politiska kvinnor inte kan känna romantikens blå blomma smeka våra rodnande kinder? Ska du ha? Som jag sa, tror ni inte att vi politiska kvinnor inte kan känna romantikens blå blomma smeka våra rådnande kinder? Men sitter vi i regeringssammanträde, då vill vi inte känna framtidsminister Karlssons kalla hand på låret. Den enda som håller fingrarna i styr, det är Bodström. För han törs inte göra någonting förrän han har frågat Palme. På jobbet, jag jobbar i SJs lokstallar. Jag och så 14 turkar. Där har jag 150 meter fram till min erotiska fredszon. Ännu har jag inte hunnit dit. Och vad gör facket? På senaste konferensen så skickade ombudsmannen följande lapp till mig: löneglidningen fortsätter på rum 311. Vad vi skulle behöva, det är en erotisk jämställdhetsombudsman. En rättvis och objektiv person med ett ben i vardera lägret. Jag har föreslått Christer Lindarv. Eller Feldin. Honom behöver man inte vara rädd för. Ännu har han inte nått ända fram. Och vad gör oppositionen då? Vi skrev ett brev till Moderata kvinnoförbundet och de svarar: oss är det ingen som tafsar på, men vi har inte slutat att hoppas. Och folkpartikvinnorna, de var helt emot fredszoner och ville istället inrätta erotiska friggebodar. Med dörrskylten: länge lever den fria företagsamheten. Du har inte ångrat dig? Visste ni förresten att Ulf Adelsson snarkar? Då har hans fru berättat. Men så läste hon i Saxons veckotidning att om en har en kar som snarkar och vill att han ska sluta med det, då ska en knyta en rör och sätta på hans snarre. Så en natt då när Adelsson varit ute och fröjdat ihop med Westerberg och Feldin, så snarkar mer än vanligt. Så för Adelsson gjorde som hade läst i tidningen, hon knöt en rör och sätta på hans lilla moderator grej. Så på morgonen då när Adelsson vaknar, så steg han upp, gick ut i badrummet, stirra in i spegeln på rosetten och sa: jag vet inte vad du har varit och jag vet inte vad du har gjort, men pris har du fått i alla fall. Händerna i händerna, en väldigt viktig grej. Vi tittade på fem, vi tittade på herrej. Sen sa vi till oss själva, även vi ska poppa så. Vi tränade dag och natt. Till sist då fick vi spatt. Vi allra långt.
känner bröderna. Hurra! När vi träder upp blir vi världens äldsta grupp. Det är djävulen som gör koreografi. Kalla dig så kan vi. Det är tidens melodi. Och nu blir det electric boogie. Fui! Fui! Kontakt! Sen reste vi i parkerna och visade våran show. Tre gubbar på moped, det blev billigt så. Vad var en lilla Danefelt och hennes enkla kniv? Nej, ingenting är lik våran gymnastik. Vi är alla bröderna. Hurra! Vi har samma skor. Vi är hundra år men med en satans energi. Kan det rej så kan vi. Det är tidens melodi. Och nu blir det breakdans med ryggpiruetter. Precis som andra stjärnor jagas även via fans. Kvinnans lustar växt när vi visar ut vårt sex. Ibland så blir de tokiga och vill välta vår estrad och dra oss med sig hem. Fast de är 85. Skryt, Belle. Alla hemmesbröderna. Hurra! Med hjälp av Anna Vård så har jag blivit en sexsymbol. Vi går stadigt fram i vårt nya hemparti. Kallare så kan vi. Det är tidens melodi. Och nu blir det mer elektrik boogie. När vi ändå är i stöten. Fy! Fy! Tack så mycket för att ni sitter kvar. Det är inte alla gånger. Härom kvällen hade vi 400 norrmän här. När jag kom in så reste de sig upp och sprang hem. De trodde det var brandchefen. Ja, men för att man klär ut sig till kapten. Vi har problem vi också. Vi bor ju väldigt trångt här ombord. Trots att jag är chef här måste jag dela hytt med två dansöser. Så har jag det. Och inte vågar man kalla på skyddsombudet för då stannar han. Men det gör ingenting för det är inne med två i år. Jag vet inte om ni känner till det men det är, man ska ha två av allting. Man får ha två fruar. Det är lag på det. Ja, man är inte tvungen. Man får alltså ha. Det var en kille i Norrköping som jobbade för Sida. Han for till Tanzania och kom hem med två fruar. Det är väl det vi kallar bistånd här i Sverige. Modliga.
Det finns ju en här i landet som inte har problem med det här, och det är ju Torbjörn Fälldin, om ni minns honom. Han har bara en. Han har bara en hustru. Alf Svensson i Gränna. De är gifta nu. Lyckligt och borgerligt. Och barn ska de ha i september. Barnen ska födas i en krubba i Fälldins stall i Ramvik. Om de nu kan hitta tre vise män. Men det ordnar sig väl. Han är ju fantastisk, den här Fälldin. Han har lovat oss 1000 kronor var efter valet. De här fonderna ska komma tillbaka. Kan ni se Palme stå i påskön och hämta 1000 kronor? Har ni tänkt på vad duktiga våra svenska politiker är, till skillnad från internationella skurkar? Vad duktiga de, vad de arbetar, ligger i och offrar sig för vår skull. Och reser, tänk vad de reser. Roine Carlsson har varit i Albanien. Det var ju visserligen rena hemresan, men i alla fall. Lennart Boström har varit i Vietnam, och tänk vad glada de blev i Vietnam. Vietnameserna alltså, de sa det att vi har ju hört mycket talas om den svenska u-hjälpen, nu har vi sett den också. Och sån ordning och reda de har, våra riksdagsmän hemma hos sig. Och ni minns kanske vad trevligt det var hemma hos vår finansminister Fält. Ja, lite improviserat sådär. Det har man inte sett sen familjen Adams. Jag undrar vem som städar där. McEnroe kanske. Ja, nu är det klart att, och våra riksdagsmän, tänk vad duktiga de är som hjälper små stackars flickor som går ensamma på gatan. Ja, jag menar, det är ju något egenartat sätt att bekämpa arbetslösheten möjligen. Och detta är ju ett resultat att, ja, man hör konstiga repliker. Häromdagen hörde jag på någon middag någon dam som frågade en annan dam: din man, är han inom näringslivet? Nej, han ligger i riksdagen. Jag har en god vän. Han heter Vilgot. Och som en liten hälsning från Göteborg. Vilgot, han är mycket. Han är pensionär. Han är urgöteborgare. Han är hälsokostare. Han lever på champignonsoppa och koskenkova, tyvärr. Han är expert på allting. Han är arg på allting. Han börjar alla sina meningar så här: ta bara en sån sak. Det ska egentligen sägas med underläppen väldigt ut på första bänk här, men det är svårt. Ta bara en sån sak. Han är expert på fotboll. Ta bara en sån sak som ÖIS. Vet du varför publiken kommer så sent på ÖIS matcher? Det har jag ingen aning om. Den som kommer först riskerar att få spela. Ja. Ta bara en sån sak som personligheter. Förr hade vi ju personligheter i Göteborg. Skeppsredare som köpte båtar och fruar och levde fint. Ta den här Eriksson i Konsai, springer omkring i Marstrand och letar tomflaskor. Säga vad de vill om våra gamla skeppsredare, men tomflaskor hade de ju. Ja, så är han. Han har ju en uppslagsrikedom. Han är väldigt idérik. Vill gott, han kommer på grejer. En dag stod han utanför systemet på Kungsportsavenyn i Göteborg och skrek: skänk en slant till en gymnast. Kom Osborn gick förbi och sa: du är ingen gymnast, inte jag. Jag har gått på bommen halva mitt liv. Sundsvall den 2 april 1905. 1931 kom hennes första komposition i tryck, och det skulle bli flera hundra, och många många sitter djupt i svenska folks hjärtan. Hon dog 1982, men kommer alltid att finnas som Kaj Gullmar. Ja,
jag var en liten melodi med mycket, mycket hjärta i. Jag kunde inte låta bli att spela den för dig. Jag skrev den nästan på gehör. Jag komponerade den för varenda en som blivit kär, som jag var kär i dig. Det kommer en flicka på vägen, det lyser kring hennes hår, och i hennes drömmande ögon så ser man att det är vår. Det ljuder en sång ut i fjärran, det spelas väl upp till dans. Men flickan går ensam på vägen, går ensam i vår solens glans. Så dansa mitt hjärta, dansa och sjung. Ty sorgen är gammal, men kärleken ung. Jag hade utseendet emot mig och oturen med mig, men flickor har jag bredvid mig, så där ligger du eller. Jag skyfflar kol under skeppets panna, drack whisky ur kanna med flickan ifrån Havanna, så där ligger du eller. Jag tömde för kärlekens skull ett glas som jag slog i kras, och svor på att världen är full av svek och av falsk kärlek. För jag hade utseendet emot mig och oturen med mig, med flickorna jag bredvid mig, så där ligger du i lä. En sjöman kan säga till sin lilla vän: här tar du mig din svipart. Men flickan hon kan också giva igen: visst är jag din sweetheart. Men grabben han tar han och får sällan hit. I nästa han tar han sin chans. Han vill med käk kan man komma långt, med flyg kan man komma längre. Med täckhet och vackra ögon, då kommer man så långt man vill. Och lite till! Solen lyser även på liten stuga, och den är röd och vit och gjord för mig. Bredvid förstukvisten två björkar bugar, vid källan blommar små forjetergej. Där finns det en täppa och en liten person, och ett litet hus med ett grönt hjärta på. Ja, solen lyser även på liten stuga, och i den stugan vill jag bo med dig. Men har jag pengar i min ficka och någonting som jag kan dricka, på min knävacka flicka, då är jag glad som en spelman. Då glömmer du vardags livets blågor, för hjärtat inte står i lågor. Då svarar du på dumma frågor, för du är glad som en spelman. Jag är en gammal fiskargubbe, sitter och lagar nät. Jag har sån reumatism i ryggen och ont i ena knät. Nu är jag både trött och tung, blicken min den är slö. Men jag har också varit ung och trotsat storm och sjö. Hon var den vackraste lilla ummen som någonsin funnits på Käringön. Ja, hon blev min hon, och hon var blåögd, och hon var fager, ja nästan skön. Den allra fulaste gamla käring som någonsin funnits på Käringön. Ja, hon är min hon, och hon är blåögd, och hon är fager, ja riktigt skön. Men är en strävat ett liv ihop, och är sammanbunden med sjömansknot. Och en har grälat, och en har trälat. Då är det skönt med kärlekens lön. Kom nu min gamla fula käring, så går vi. Herre, ska vi gå då? Din gamla törre fula fumete gubbe. Ja, vad säger du om ankora bara? Farligt! En natt på
ancora vauro i Barcellona dei or min lilla flicka kvar min panita och har mitt hjärta fått så hela viran den har gått men hon var blott min panita jag henne tänkt tusen ljuvliga namn vad henne jag tänkt när jag gått i hamn jag går och drömmer om att hon ännu vilar i min famn viskande ömt i mitt namn min panita. Det var en gång i skolan med en lärare i sång. Han var så vådligt snäll och skön. Men barnen de fick bara sjunga skalor dagen lång. Så lektionerna de blev ett tvång. Men en utav eleverna blev trött en vacker dag. Tog mod till sig och reste sig och sa: "Det är tidens melodi. Gör som vi var glad och fri. Ja, man kan inte låta bli med andra energi. Swing it, maestern, swing it. Ja, det är tiden, swing it, so. Allesammans på en gång. Och när vi tänker på bara vad du gör, wow. Bebe, vita land. Det är ingenting för oss. Nej, skulle jag bara för att du är bara för att du är vi uppskattar vad du gör. Swing it, maestern, swing it. Ja, det är tiden, swing it, so. Allesammans på en gång. Swing it, swing it, maestern, swing it. Medverkar gör bland andra Berit Karlberg.